Superlastbilen. Hej på dig, Penny. Mm. Vilken underbar dag för en flygtur. Titta, där är Hector. Penny vill visa dig något hon har övat på. Vad är det? Får vi se? Vad är det som är fel? Akta dig för den där byggnaden. Åh nej! Oroa dig inte. Vi ska leta reda på superlastbilen. Han kommer att rädda dig. Ska vi trycka på knappen och kalla på superlastbilen? Carl, planet Penny är i knipa. Kan du hjälpa till? Hon sitter fast på en byggnad. Du måste klättra upp och hjälpa henne ner. Den här? Inte. Okej, vi fortsätter. Är det här förvandlingen du vill ha? Jag förstår. Du ska bli en klättrande lastbil. Är du klar, Carl? Jag menar superlastbilen. Nu kör vi! Wow! Vilken fantastisk förvandling! Titta, Hector! Det är superlastbilen! Oroa dig inte, Penny. Superlastbilen ska få ner dig. Försiktigt, Carl. Inte för snabbt. Snyggt jobbat. Nu tar vi med oss Penny ner på marken. Snyggt jobbat, superlastbilen. Vi ses nästa gång. Penny, kan du flyga lite försiktigare nästa gång? Kanon. Vi ses snart. Hej, Carl. Wow,
titta vilken röra det är på byggarbetsplatsen till det nya biblioteket. Där är Billy. Hej Billy. Jag antar att han inte hör så mycket med allt oljud. Hej Edgar. Hej Ethan. Vad är det som är fel? Det ser ut som att ni är oroade över någonting. Va? Har Billy en dunderförkylning och borde vara hemma i sängen? Vi måste prata med honom om det här. Billy! Billy! Åh, Billy. Du ser inte ut att må bra alls. Du borde vara hemma i sängen. Jag förstår. Efter att du har staplat alla de där stenarna så måste du flytta den där jordhögen också. Jag vet att du inte vill sinka bygget, Billy. Men det är inte ditt fel att du inte mår bra. Biblioteket måste öppna ikväll. Men du kan ju inte arbeta när du är sjuk. Jättebra idé, Carl. Vi kan be superlastbilen om hjälp. Okej, Billy. Vi har kommit på en lösning. Åk du hem och vila och oroa dig inte på oss. Vi ser till att jobbet blir klart. Vi ses senare, Billy. Hoppas att du känner dig bättre snart. Nu ropar vi på superlastbilen. Superlastbilen! Högre! Superlastbilen! Var ska du ta vägen, Carl? Härligt! Din grotta så att du kan förvandla dig. Vet du vilken sorts fordon du ska förvandla dig till? Perfekt! En stor kraftfull bulldozer. Precis som Billy. Ethan, Edgar, här är superlastbilen. Han kommer att hjälpa oss. Här är superlastbilen. Kan du fösa ihop alla de här stenarna till en prydlig hög? Wow, det är verkligen en rejäl stenhög att flytta. Intressant, superlastbilen. Du är så stor och stark att du nästan får jobbet att se lätt ut. Nu när du är klar med att flytta alla de där stenarna, superlastbilen, så vill Ethan att du lastar på all den här jorden så att han kan tippa det på bibliotekets framsida. Det är där gräset och blommorna kommer att vara. Bra jobbat, killar. Nu kan du och Edgar hjälpa till att sprida ut jorden på gräsmattan, superlastbilen.
Så där. Det ser fantastiskt ut. Vilket härligt lagarbete. Titta vad fint biblioteket blev. Jag tror att ditt arbete här är avslutat. Inte? Tror inte det? Perfekt. Nu kommer alla att kunna se att biblioteket är färdigbyggt. Tack igen för din hjälp, superlastbilen. Vi ses nästa gång.